Nej, för helvete. Du, jag ska fan mig döda. Gör du då? Jag ska skickla dig under benen på dig. Och din jävla bröst, det ska bara hatsch! Och den här jävla örnhänge. Och det här fina tändare. De ser ju ut som stora näsen. Och ta på din hake. Tror du hon trädde med hake? Och din kudde. Din kudde, den är inte skön. Den är så tjock som en litet barn i en spjälsäng. Och din jävla lodde. Han kommer icke att killa din prat. Är det inte att prata med nu? Va? Kan du prata med norskan nu? Nej. Din lampa, den är ful. Tack. Och är du volleybollmästare i 2009? Ja. 2009? Mm. Det var inte bra, jo. Jo. Men det var ju inte alla i Sverige. För hade hästre var med. De var med. Så hade de vunnit stått övrig. Det gjorde de inte. Ja, men shit nu. Nu pekar jag fänger åt den. Slut, fin, du visar tänderna. Är det väldigt roligt att ha trosen? Väldigt roligt. Det är väldigt roligt. Mm. Ja. För ibland när man har så här riktigt dåliga kalsonger så kan det gå upp i rumpehålet. Okej. Och det är icke skönt. Jag känner precis samma sak. För ni känner, ni tjejer vet ju riktigt när jag har en riktig stringtrose som är riktigt smal. Mm. Så också gör man stringtrose då. Och då gör det jävligt ont. Mm, ja. Och nu slutar vi. Och så säger vi hej då till kameran och lägger in det på YouTube.